I 43 år har vi kämpat. I 43 år har vi svettats. I 43 år har vi stått enade. Nu är det återigen upp till bevis vilken skola som ska vinna. För även fast Risberg ska läggas ner är den eviga krampen inte över än. Kanoten kickar igång flytet på dagen. Varje skola har 3 kanoter på 3 sträckor med 3 personer i varje kanot. Totalt är alltså varje skola 27 paddlare. Vinner gör den skola som först har 2 kanoter i mål. Det du behöver ha är en kanot, en flytväst, en innebandyklubba och 2 rediga biffar. Ett byte sker efter varje sträcka där det gäller att byta flytvästar med nästa 3 personer som ska paddla. Glöm inte att knäppa flytvästen innan du hoppar i kanoten. Efter kanoten kommer helvetestafetten som består av 6 etapper. Växlingar mellan de olika stafettdelarna sker med en hockeyhjälm som ska vara ordentligt knäppt. Skottkärran är den första etappen. Och sedan fortsätter vi med punkrossen. Hoppas du inte blir steril. Till nummer 3 spänner vi upp ett rep över Svartån. Där gäller det att vara lika smidig som Tarsan och klättra över. Sen är det dags att bli våt. Hoppa i vattnet och simma som ett djur. Nu blir det barnförbjudet, för nu är det dags för 69an som går ut på att, ja, håll hårt. Sista etappen är Vasastaket. 3 personer på samma skidor stakar er i mål. Nu är det dags att spexa lite. Det är först 2 minuter show med coola tricks från båda skolorna. När vi sett det kör vi 6 minuter krampenboll. Slå tennisbollen med en petflaska. Snurra sedan 5 varv runt en innebandyklubba. Spring genom bildäcken. Sedan ner i en bassäng med vatten från Svartån. Sedan både upp och ner genom häckar. Spring, hoppa på en liten studsmatta, gör en snygg konst och spring sedan i mål. Utelaget kommer under tiden att fånga och jobba på dubbelhakan, vilket alla ska jobba på. Och den sista personen släpper ner bollen i hinken med vatten. Sen är det 2 minuter spexscen med ytterligare coola tricks. Det hela avslutas med en andra halvlek av krampenboll. Sedan är det dags för allas stora favorit. Mat. Där gäller det att trappa på lite, för vi är många som ska äta. Medan vi käkar kan man passa på att kolla på lärarfotbollen. Dock räknas den inte med i resultatet. I bollsporterna behövs tejp och 6 personer på planen. Och självklart allt annat som krävs för att kunna utföra sporterna. I innebandyn tejpas man under knäna och vid anklarna. Fotbollen spelas 2-2 som är ihoptejpade under knäna och runt fotlederna. Vid handbollen tejpas man över knäna och en valfri arm längs kroppen. Varje lag består av 800 kilo muskler. Man börjar med repet spänt med det vita i mitten. Vi har en vinnare av omgången då det gula av repet passerar mitten. Bäst av 3 vinner. För att alla ska få en så bra dag som möjligt så kommer nu lite regler för publiken. Mm.
Lycka till och bästa skola vinna.